Hur är det här möjligt? Det är söndag och det känns som att varenda jävel är bakis. Inklusive mig. Men grejen är att jag har ju inte druckit alkohol. Jag dricker ju väldigt sällan alkohol. Så jag undrar bara, vad är det jag har gjort? Varför är jag lite så här seg idag? Och då tänker jag, kan det bero på att vi reste så mycket igår? För vi reste ju väldigt mycket. Om man kanske blev trött på grund av det. Man är helt jävla otroligt. Få jetlag när man reser inom i Sverige liksom. Det var ju någonting nytt. Nej, så det har varit en extremt seg dag idag. Eller så här, seg och seg. Alltså det är väl, man är van att vara uppe i varv hela tiden. Och bara, vad ska jag göra näst liksom. Men idag har jag bara verkligen känt för att bara chillaxa. Jag har ju gått upp 6 som vanligt. Eller ja, jag försov mig lite idag. Jag behövde lite extra sömn. Men jag gick upp där någonstans och redigerade. Och där när jag var klar så tog jag bara en så här skön nap. Chillade i soffan och sen bara så här. Nu var klockan ganska mycket plötsligt. Så tänkte jag så, okej, men vad vill man få gjort idag? Och så tänkte jag, alltså det finns faktiskt inget jag vill få gjort idag. Vi har ju massa grejer vi måste, alltså vi behöver göra. Vi behöver ju städa lite i lägenheten. Jag hade velat komma iväg och träna. Får se om man pallar göra det idag. Vi får se med träningen. Jag känner ju att jag vill träna. Jag har inte tränat på typ 3 dagar. Det är under all kritik för mig. Nej, men planen är väl bara att ta det lugnt idag. Jag är på väg till Coop nu. Jag tänkte så här, gå loss. Köpa så här Ben & Jerry och läsk och allt sånt där. Jag vet, bara skitgrejer. Och sen beställa någon mat hem idag. Vi har varit skitduktiga hela veckan. Vi har ju kört meal prep. Jag tänkte att vi ska göra en ny meal prep imorgon. Så att idag beställer vi någonting gott. Och sen typ kolla på någon serie, någon film. Om det går. Vi har ju försökt innan, då har det inte gått. För att vi har en liten bebis. Men det hade varit kul att se den här nya Squid Game. De har ju gjort, jag vet inte om ni har sett. De har gjort en Squid Game fast reality med riktiga pengar. Och det är typ 50 mille i cash som man kan vinna. Jag vill se om människor liksom dör på riktigt eller om det är så här, om de bara åker ut. För att Squid Game, alltså det där, när den serien kom ut på riktigt, alltså du vet, folk dog där. Så att de måste ju göra så på riktigt. De kanske skriver något avtal liksom och så här, I know I can die. Jag har för mig att de skulle göra någon sån grej i Ryssland eller någonting sånt för några år sedan. Som skulle efterlikna Hunger Games. Så att de släpper av vissa människor och varje människa var typ tvungen att gå in med 1 miljon kronor eller någonting sånt för att vara med. Och sen kunde man vinna hur mycket pengar som helst. Men där, och de skulle tillåta mord och såna här grejer, helt sjukt. Och de skulle ha typ så här 20 000 kameror i ett helt område. Och jag bara så här, shit, det här, nu spårar reality liksom. Men det, jag tror inte det varit av någonsin. Eller om det varit av så har jag missat det. Får vi se vad det här är för Squid Game i alla fall. Just det, jag sa ju igår om det här med att vi behövde fixa lufttryck i däcken. Alltså pumpa däcken på något sätt. Men tydligen behövde vi inte göra det. Man behövde ändra en inställning i bilen att vi har bytt till vinterdäck. För att det är olika däck och de har olika lufttryck och sånt. Så att bilen trodde att vi hade sommardäck, men man har bytt till vinterdäck och den bara, what the fuck, du måste fixa det här. Så siffrorna bara ändras hela tiden, upp och ner och så här. Jag har ju åkt och haft lite panik, men sen så fick jag det förklarat och bara, jag behövde bara ställa in en ny inställning liksom. Ja, idag ska vi köpa blommor till CJ. Ska se om de har några fina här. De brukar ha här inne också, till vänster. Ska vi se, här kanske det är någonting fint. Jag är faktiskt otroligt dålig på blommor. För tydligen färger betyder ju någonting. Typ så här, vit färg betyder friendzone och gul. Alltså jag skiter ju allt det där. Jag tänker bara så här, det här tycker jag är fint. Och det köper jag. Men jag tycker att Coop har lite käft utbud på blommor. Vad skulle CJ tycka om? Hon gillar ju Avengers. Det här är hennes favoritgubbe, Thor. Jag kanske kan köpa den här. Ja, men det här blir nice. Och då är det lite Avengers, Marvel. Dunder. Ja, idag är riktigt sån här som den här Bruno Mars-låten. Today I don't feel like doing anything. Så känner jag. Men jag känner att jag är lite sugen på experimentation. Jag hade velat pröva nya grejer idag. Kanske något chips som man inte har provat. Fast jag har ju bra smak på chips ändå. Det känns som att man går back ifall man inte tar de här västkustchipsen. De är faktiskt de bästa chipsen som jag någonsin ätit. Västkust. Shoutout till dem. Dill och gräslök. Den har jag faktiskt inte provat. Västkust, dill och gräslök. Bom, fet.
Och CJ gillar ju gräddfil och lök. Får vi se om hon käkar chips. Jag tar med ändå. Jag vill lite Fanta hallon. Aj, aj, aj. Det är grejer. Schmeckerbäm. Oh, just det. Det här skulle CJ få smaka. Det här i Litauen heter gira. Det är typ så kvass. Ni har hört Benislav. Adidas, Adidas. Vi chillar här med kvass. Eller kvass. Dricker lite kvass. Det här är, det heter tydligen svagdricka på svenska. Och det är för fan 2,1% alkohol också. What? I did not know. Jag är alltid så jävla kaxig när jag går runt i butiken och bara, så jag kan äta hela världen, jag kan äta allting. Och sen så sitter man där och har käkat en halv chipspåse och bara min magsäck har ju krympt. Men jag åt ju som in i helvete förut. Så jag måste töja ut den igen. Jag måste forsa mig själv att äta typ en hel chipspåse. Jag ska ta en Ben & Jerry dammaren och må illa sen för att sen palla mer nästa vecka. Åh, det här är en cheat day. Inte för att jag följer någon diet, men det är en cheat day av något slag. Ska vi se om de har fått in CJ's favoritglass. För den är liksom slut överallt. Hon älskar den här switched up. Som aldrig finns inne. Jag förstår inte varför. Just det, man kanske inte ska öppna så här. De kommer liksom att säga till så här, stäng om du ska kolla. För att det kommer ut, alltså det påverkar typ elen och allt sånt här. Och de får fett höga räkningar och sen så skyller de allt på mig. Så man kollar utanför och när man har bestämt sig, då öppnar man. Ja, det får väl bli cookie dough igen då. För henne då. Jag är glad, det är min favoritglass. Men det är lite synd om henne tycker jag. Åh, det här åt jag när jag var liten, Danonino. Åh, men de har ändrat förpackningen. Den var typ en vit eller någonting. Boom, man halsar den direkt. Vet du hur gott det här var? Jag var faktiskt nära på att ta nu, men jag kommer inte göra det. Pyjama pants. Vad fan är det här för något? Är det en blöja fast det är en pyjamas också? Fan, det är för äldre barn. Jag har sett att det är väldigt många som rekommenderar oss att köpa pampers. För att vi köper ju, vad är det vi köper? Libero. Pampers, det här är ju grejer från min barndom. Jag visste inte att de fortfarande fanns. Men de har tydligen någon sån här bajsficka på ryggen. Så att så här, ifall man skulle bajsa på ryggen så catchar den fickan bajset. Jag får se om det blir såna blöjor sen. Vi har ju en hel del blöjor just nu. För att när vi fick Neo så fick vi massa presenter. Och typ 90% av presenterna var ju blöjor i den storleken vi har nu. Jag såg så här julkalender. Jag tänkte jag skulle kunna köpa det till Caroline. Det finns ju en Marabou. Men det finns en Oreo också. Och jag tror att hon hade tyckt om Oreo mer. Så jag köper en Oreo. Nej, vad roligt. Åh, hon får en julkalender av mig. Fan, det är så roligt. Som ni kanske såg i förra vloggen. Åh, jävlar. Oh shit, vad fan var det där? Men i förra vloggen så pratade jag om det här med TikTok och ifall man vill jobba tillsammans med mig. Och nu har jag sett flera stycken människor som har gjort så här TikTok-konton och lagt upp content som jag också så här, men det här skulle kunna slå igenom. Men det har liksom inte slagit igenom alls. Och sen är det vissa grejer som jag bara sa, jag vet inte. Och de har liksom gått hur bra som helst. Så det är så här, det är så svårt att veta vad som går bra på TikTok nu för tiden. Och hur man levererar, så om det har med tider att göra och sånt. Men jag ser allt nu och jag vill se som sagt om det är någon som lyckas smälla det. Att det verkligen smäller varje gång. Och om det är 2-3 personer som lyckas göra det, ja, men då kommer jag välja de tre att de får jobba, att vi jobbar tillsammans allihopa. För först så tänkte jag att man skulle ha en person, men nu ser jag att fan, det är ganska många som gör det här och vill göra det här. Så att då tänkte jag, men fan, man skulle kunna ge den här möjligheten till 3 pers. Nu är vi hemma och vi ska gå och käka snacks och äta god snack. Och vi ska beställa mat, vi ska beställa mat. Man har ju fått lite av smak på beställmat helt ärligt. Så det är nice att vi mealpreppar och sånt nu. Men idag tror jag inte vi behöver städa köket. Och jag tror inte någon av oss pallar stå och laga mat idag. Så vi tänkte att vi beställer lite kek. Okej, baby mama. Är det en Coop-hall på G? Det är en Coop-hall på G. Oj, oj, oj. Ja, du vet, det är inte vilken Coop-hall som helst. Nej. Det är en Coop-hall i dess like. Asså. Förstår du? Vad fin du är, hjärtat. Tack. Men jag har ju bara mjukisar och... Ja. Det är ju... Han håller med mig. Vi ska bara ha det gosigt och mysa. Och det behövs. Egentligen, så här, du vet, fuck it. Vi behöver städ och allt sånt här. Men fan, vi gör det imorgon. Ja, så alltså, jag är. Ja. Du är också seg från i vad fan som här. Vad har vi gjort ens igår? Vi reste bara. Ja. Hur kan man bli så trött?
Och du har sovit också, du tog en nap också på dagen. Ja, med täcke och grejer. Men jag tror, vi var ute och tog frisk luft idag. Mm. Vi gick ju på en promenad och det var jätteuppfriskande. Mm. Men jag blev trött av det också. Och fatta om man hade druckit alkohol på det här. Ja. Alltså vi hade ju varit förstörda. Ja, nej gud. Vad är det som har hänt? Jag såg det min story rulla upp. Vad ska du? Ja, ah, party, någonting med party. Ja, jag såg my den. Kind of party, att det är såhär pizza night. Pizza och bara sitta framför tv. Vill du ha pizza idag? Vi åt det igår, men jag skulle kunna äta det idag just igen. Just det, det gjorde vi. Ja, men jag skulle kunna äta det idag igen. Det är lite så här pizza-aura idag. Ja, jag ska tänka vet på saker. Du, en sak jag faktiskt skulle vilja äta idag, som vi inte äter på jättelänge. Det är ingen sobe eller något. Nej. Nej. Men någonting vi inte äter på jättelänge. Ingen indisk heller va? Nej. För vi åt ju indisk idag. Ja. Din, vad heter det? Jag känner din halv lite så här, jag känner för lite så här flötig mat. Hamburgare? Nej. Flötig? Ja. Kebab? Ja. Berra burra? Ja. Oh, alltså vet du, jag har fått lite så avsmak från kebab nu på ett tag. Va? Jag vet inte vad som har hänt. Nej, inte jag heller. Det är lite så här, du vet, när man käkar sushi typ så här för ofta. Sen så bara till slut, man bara, fan, det är inte så gott nu. Jag har det har mot det, kebab nu. På kebab? Ja. Nej, vad ledsen jag blir. Ja, jag vet, det är synd. Jag tycker om bära burra och allt. Men... ja, de är dels jättehärliga, men sen är det så jävla gött. Ja, men då får jag väl fundera lite då. Men! Vad vi ska käka. Kupphal. Yes! En kupphal. Ja, I'm ready. Först ut. Oj, oj, oj. Västkust. Ja. Dina favoriter, gräddlök och fläsk. Gräddfil och lök. Exakt. Ja. Japp, yep, det är de absolut bästa chipsen. Och jag är lite på experimentish aura idag. Ja, jag misstänkte att det kanske skulle vara så. Så jag tog en västkust, ja. Dill och gräslök. Wow, va? Jag tror att det kan vara nice. Experiment. Ja, den är säkert jättegod. Sen har vi en cookie dough till mig och dig. Tyvärr hade de inte switchat. De hade inte switchat. Nej. Coop, om ni kollar på den här videon, fixa era jävla Ben & Jerry's. Alltså. Jag måste få switcha. Det är inte mycket begärt. Alltså, fan, man kommer till er butik, man blir medlem. Jag blir medlem hos er. Det är så lite begärt. Kan ni bara ta in switched up? Och det är inte ens till mig. Det är till min nyförlösta hustru. Jag är inte din hustru än, hjärtat. Fru. Jag är inte din fru heller än. Wife to be. Ja, det stämmer. Sen har vi Fanta Hallon. Fanta Hallon. Aha, den är bäst. Jättebra. Sen kommer vi till... Det går bra än så länge. Sorry? Det går bra än så länge. Sen vill jag att du blundar. Jaså. Du ska blunda. Ska jag lägga fram handen eller? Ja, gör så här kanske. Ja, och blunda. Okej. Okay. Blundar du? Jag vet vad det här är. Får jag kolla? Ja. Nej, vad kul! Det är till dig. Men gullet du! Det är december är ju inte här. Oreo och julkalender, men jag dör, vad roligt. Ska vi öppna den idag? Nej, för nej, fan. Nej, nej, nej. Jag bara skojar. Vill du göra det? Ja. Nej, nej. Jag gjorde ju så när jag var liten att jag bara öppnade varje lucka och så stängde jag så att mamma inte skulle se. Jag längtar så mycket efter att ge en sån här... chokladkalender till lilla man. När han gör får det att... Nej, men han är ju för liten. Ja. Han är för nej, men ge den inte han så kan jag ta. Ja. Ja, vem vet. Det en för mamma. En för pappa. Jag kolla? Ja. Kvass. Adidas, Adidas. Vi köpte lite kvass. Det där är den det heter tydligen svagdricka på svenska. Jaha, svagdricka. Har du druckit det någon gång? Nej. Mm, då ska du få prova. Det var det här som var på bröd. Jag tror att det är gjort på bröd. I alla fall den i Litauen. Vad spännande. Hur fick du reda på att det hette svagdricka då? Ja, jag vet inte, den flaskan såg bara ut sådär. Så det är ju alkohol i den här rackan. Ja, så 2,1%. Du kan bli full på den här. Party. Ja, du har det. Så när det är så party. Våran typ av fest. 2,1% alkohol. 2,1%. Köpt lite blommor till dig för att du är en fantastisk mamma. Och du kämpar så hårt. Som du. Ja. Och det är dina favoritblommor. Ja. Kolla. Eller jag tror du gillar, det är inte favorit kanske, men det är sån här som du tycker om. Jag vet inte vad det här är för blomma. Men den var jättefin, så jag blev jätteglad. Men jag tänkte med tanke på att det står Thor här och sånt, du gillar ju han. Det är så Avengers.
Det var jättefin älskling. Jättebra, jag blir jätteglad. Sen ja. Så har jag en toffifee och juleskum till dig. Åh, mina juleskum. Mm. Så det var ändå en solid haul, va? Gud, vi kommer inte behöva köpa mat. Hallå! Oj, vilken gladis! Ja! Han har varit på så himla bra humör idag. Och han sov ju sin nap, den var ju typ 4 timmar. För att vi gick ut vid 11 tror jag, 11:30. Och sen sov ju han till 3:50. Gjorde han. Och han sov vid balkongen så att det blev kallt också. Han är ju tillbaka nu på sin nan. Den här Semper har ju tagit slut. Så han är ju en liten glad bebis nu. Ja, jag tror vi för det första gjorde fel hur vi böt. Och sen tror jag inte Semper passade honom heller. Nej. Så det blev nog råknas alltihopa. Ja. Men nu bajsar du som den bajskungen du är igen. Ja, det gör du. Ja. Ja, det gör du. Och du är glad i magen. Nu är vi bara uppe och käkar. Han åt vid 4 i natt ungefär. Så fick han 180 och sen somnade han om igen. Hej fina du. Va? Alltså han är så söt. Ja. Han är så söt. Jag kan inte hantera det. Nej. Det här var det. Oj, oj, vad hände? Inget. Han fick bara ryck. Vad var det? Och så ler han. Vad var det? Det var lite busmör här. Ja. Lät som en dinosaurie. Ja. Nej, men det som händer är att det stod att det var 20-25 minuters leveranstid. Jag lägger en beställning. Sen så får jag en ny leveranstid, en estimerad, som är på 45 minuter till en timme och en kvart. Mm-hmm. Och då vill jag avbryta orden för jag är jättehungrig. Mm. Och jag klarar inte av att vänta i min, alltså typ en timme på att vi ska få mat. Så då hör jag mig till Volt i chatten. Och de är så otroligt sega på att svara. Vad har de sagt då? Att han ska kolla med restaurangen om han kan avbryta orden. Det är söndag 20 också. 20 minuter sedan startade jag chatten. Det är söndag också. Ja, men 20 minuter för att svara mig. Men så tänk dig, alltså typ Fodora till exempel, de har ju inte ens en kundsupport, förstår du? Nej. Så att alltså Volt har ju ändå, de brukar ha jättebra annars, så jag är nöjd överlag. Ja, men det är jag också, men det är bara just nu när jag är hangry. När du är hungry. Hangry. Är mamma lite hangry? Ja. Jo, det är mamma. Men jag beställer från min då. Ja, vi får göra så. Du vill ha pizza? Nej, men vi kör max. Det vill du ha max nu istället? Nej, men det är bara för att det går fort. Allt tar ju sån tid. Vart ligger den här Pizza Express som alla snackar om? Som är... Väster. Är det långt bort? Ja, så det är ju Rebecka. Du måste ju genom hela stan under inget... bron och bort. Men finns det inget... Som, alltså, om du vill, jag åker dit personligen och hämtar någonstans som är god, där du vet att det är god pizza. Men jag vet ingen här som är öppen, liksom. Det är det som är problemet. Det är därför jag skrev ut också. För den enda jag brukar köpa från är ju Pizza Time. Ja. Den är ju svingod. Den har vi ätit förut. Ja, men det, bara att det tar ju också tar en timme. Ja, de mytter ju med sina leveranser. Ja, står fattar för, inte. De säger 30 minuter så kommer de efter en timme. Ja, men det är ju om du orkar åka dit och hämta pizzan, liksom. Till Pizza Time? Ja, det är hos mamma och pappa. Men då skulle jag lika gärna kunna åka till Bella Italia. Det är ju närmare. Ja. Och det är mycket godare. Ja, det är faktiskt väldigt gott. Bella Italia. Men frågan är om det är öppet på en söndag. Ja. Det är stängt. Nej. Ja. Nej, men nu. Jag tappar det. Men vi kör max bara. Skitsamma. Ja, men det är det jag känner. Det är inte meningen att vi ska äta pizza idag. Nej. Oj, vet du vad jag ska ta idag? Nej. En sån här pommestallrik typ. Har du ätit den här gång? Det är så här, det är en skål med pommes och så har de smält ostdipp och någon mer sås på och rödlök. Är det någon du sett på TikTok eller? Nej, jag brukar beställa den förut. Va? Du har aldrig beställt den med mig. Nej, inte med dig. Hallå, det är Caroline. Jo, hejsan. Hej, vem är det? Hej, jag ringer på mamma Mia. Ja, hej. Jo, jag tänkte undra bara. Vi har beställt det här labosola oskant. Det står här. Ja. Extra champignon utan skinka. Ja, det stämmer. Jag gjorde extra champignon, men jag lagt på skinkan också. Jaha. Går bra om jag bjuder på en dricka? Men du äter inte skinka, va? Nej. Nej. Nej, alltså... Vi... Jag ska göra ett nytt. Ja, men vad snällt, för att vi äter inte skinka. Ja, tack. Han bara inte glad där. Nej, men alltså då får de ju göra rätt.
Ja. Och äta. Men du är glad. Vad typiskt att det blev fel på pizzan. Alltså, man vill ju ha sin pizza som man har beställt. Ja, ja, och då lade han på att göra det på mig. Mm. Det är ju en grej, alltså, alltså man kan plocka bort någonting sånt, men ja, där skulle skinkan ta över hela smaken på pizzan, ja, även om jag tog bort det. Ja, precis. Jag är inte sugen på det. Kolla. Här. Bo. Kolla på den här. Nej, vänta. Det får inte bli fel här nu bara. Så att det inte blir fuck your fingret. Ska jag prova att sätta på det här nya? Mm. Squid Game. Tror du att de kommer dö och sånt, eller? Vi behöver ha... Nej, det tror jag inte. Tror du inte? Nej. Så alltså, de bara, oh, you're out. Ja, det tror jag att det är. Vad nice. Roligt, det är en riktig reality. Jag såg inte ens klart Squid Game egentligen. Alltså, jag har inte ens sett det. Du har inte? Nej, jag såg typ 3 avsnitt, sen jag bara skitsam. Nej, ja. Vi behöver nästan kolla på Squid Game då. Det är typ första gången vi kollar på 2 månader då. Vi försökte ju kolla på Harry Potter. Vi har inte kollat någonting på TV ut på 2 månader. Så. Ja. Vad sjukt. Ja. Jo, det har vi ju visst. Vi har ju kollat på Förrädarna. Jo, det har vi gjort. Ja, det har vi faktiskt gjort. Du sa att du hade beställt någonting med strips. Vad fan är strips? Pommes. Strips. Varför heter det strips? Är det Örebro-språk eller? Alltså, jag vet flera i Örebro som säger strips. Men det är framförallt min mamma som säger strips. Jag fattar inte, så här, Örebro, alltså... Och sen vet jag inte, det kanske varför säger man inte bara pommes? Men det kanske är fler som säger strips. Men jag säger ju pommes för det mesta. Ja. Det var ju det att det stod ju strips på när man skulle beställa. Lite oklart. Det här är inte kvass. Nej, okej. Okay. Men det är liknande, men det är inte kvass. Det är inte faktiskt. Tyvärr. Det smakar bärs. Det smakar faktiskt lite bärs. Mm. Men jag tar nog Fanta Raspberry. Men vad fan? Ja, men vi får köpa kvass. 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 Ja, jag trodde att det var det. Vad fan är det här för pizza? Den är fyrkantig. Ja, det var intressant det här. Det var fan inte bra alltså. Nej, det var inte gott. Var det gott för dig? Det var inte gott. Nej, det var inte. Jag tror mina räkor var gamla. Och din var ju... Men det är kul. Det blir ju mer motivation till att faktiskt preppa och laga egen mat som man vet blir bra. Ja. För nu vart det droppen. Det blir bara massa krångel och så är man väl bara så här, okej, okay, nu har vi varit duktiga en hel vecka. Ja, nu ska låt oss bara så här softa idag, beställa lite mat, så blir det skit. Men jag tror vi klantade oss på att beställa pizza. Ja. Vi kanske borde beställa något annat. Jag har en dagens fråga i hjärtat. Jaså? Ja. Jag tror den här, det är nice alltså. Skulle inte CJ kunna göra och visa oss ert drömhus i Sims? Ja, 100%. Men inte nu. Nej. Nej, men jag tänker imorgon kanske. Ja, absolut. Eller, ja. Jättekul, jättegärna. Men gud, jag kommer få sån, när jag inte lyckas, jag kommer bli så arg. Ja, och sen kan jag också göra. Jag kommer göra så här hus som så här, det kommer inte gå att göra sånt IRL liksom. Eller jo, jag får tänka IRL bara. Ja, man får ju kanske inte spåra ur något som inte är möjligt. Typ ett runt hus som så här rör sig med solen. Så man har alltid solen på sig. Så det är en magnetisk platta. Det är snurrande platta. Ja, jag tror inte en Sims har tänkt så, du vet. Det tror inte jag heller. Nej, förstår du? Det är så next level. Att, Sims. Jag är begränsad. Jag mår jätteilla alltså. Jag vet inte om jag åt något dåligt kanske. Jag mår lite illa själv också. Det gör det. Ja. De kanske matfiftade vår mat för att de blev sura på oss. För att min, alltså om du smakar mig, det gör inte det. Nej. För du mår ju redan ner. Men alltså jag åt inte ens, alltså jag åt en tredjedel av pizzan åt jag. Och det, jag kan ju äta 2 pizzor. Mm. Förstår du? Mm. Så det är någonting som inte stämmer då. Mm. Din såg inte nice ut, den var ju inte klar i mitten heller. Nej, fan vad tråkigt. Ja. Tänk om vi skulle bli matförgiftade nu. Ja. Då är det verkligen ett sign att inte beställa mat. Men jag tänker bara sen när... Alltså nu har ingen av oss åkt på någonting, någon sjuka och sånt. Nej, peppar, peppar. Ja, jag behöver inget sånt där. Jag säger mitkus, mitkus. Ja, mitkus, mitkus. Om båda vi blir sjuka, då blir det ju också hard mode att ta hand om honom också. Låt oss säga att båda hade haft feber, typ. Förstår du?
Det blir tufft. Ja, sen har vi pojkarna också. Och pojkarna också. Mm. Ja. Men då får man kanske ringa på förstärkning. Ja. Då får typ din mamma komma. Ringa hjälp. Ja, jag hade ringt mamma. Ja, det kommer ju säkert komma en dag när vi båda är sjuka och ska ta hand om en liten. Eller när han blir sjuk. Ja, det fruktar jag mer faktiskt. Mm. Mamma kommer känna sig hjälplös. Mm. Ah, har du börjat bli trött nu? Kanske jag kan bagga honom så kommer han sova. Det vore ju kanon. No. Vi ses, adjö, farväl. Godnatt, sov gott, Neo. Var glad som Caroline, för hon är fin. När hon sitter där och mår illa ikväll. Hon mår jätteilla. Hon ska gå till toaletten och spy ner hela toan. Kan du försöka att rimma på Caroline? Vi kör varannan. Men nu håller jag på att vagga honom här i hjärtat. Han ska somna ju. Caroline. Din tur. Du måste ju rimma på Caroline då. Jaha. Eller alltså, du ska säga ett ord som slutar på in. Hennessin. Hennessin? Det är väl inget ord? Ja, om du har en Hennessy och så har du Hennessin. Nej. Fattar du inte? Nej. Min hen... Alltså... Jag tog Hennessyn. Vad är Hennessyn för någonting? Det är en dricka. Okej, nu har jag städat lite här i köket. Och jag såg en grej. Jag har ju det här risexperimentet. Jag var rädd att någonting skulle ramla där, men det var inget som kunde ramla. Så. Men risexperimentet, hörni. Jag har gjort det i... Vad har jag gjort det? Typ 3 dagar. Kärlek ser strålande ut. Men hat, god damn, kolla på det här. Ska det gå så fort? Den börjar mögla som fan. Vad jag sa, elak mot den, kolla, det är ju för fan i hela burken. Jag sa att jag skulle köra det här fram tills 90 dagar, men det börjar ju mögla. Hur ser ignor ut? Ska vi se. Den har ju verkligen ignorerats. Och den har möglat. Ignor har möglat. Jag har inte rört den ens. Den har bara legat där. Oh, va? Hörrni, mitt experiment funkade. Och kärlek. Wow! Jag sänder ut jättenice vibes. Eller, det behöver inte vara så. Men det jag sänder ut är starkt i energi. Och sen om jag väljer att vara taskig eller snäll. Det är liksom, det ger olika effekter. Wow! Ej, 3 dagar! 3 dagar! Ingen mögel på kärlek alls. Vad tycker ni att jag ska göra nu? Jag är klar, jag kommer inte fort. Jag vill ju bara göra ett experiment och se så här om det är någonting som möglar innan den andra och om det är så. Och nu blev det så. Jag kommenterar vad jag tycker att jag ska göra. Om jag ska äta när jag ska... Och det är lite det jag läst om det här experimentet. Att ignore kommer mögla, men inte lika mycket som hat. För att man sänder verkligen ut så här skitenergi till hat. Och kärlek har liksom inte ens minsta lilla mögel. Och skulle kärlek börja mögla så hade det varit typ fin mögel av de experimenten jag har sett. Jag har inte öppnat burkarna eller någonting. De har haft samma förutsättningar allihopa. Så budskapet med det här risexperimentet är ju faktiskt helt otroligt. Och det är ju att vara mån om vad du säger till andra och vad du säger till dig själv. Du kan prata skit till dig själv och trycka ner dig själv och då kommer du börja mögla. Inte literally kanske, men det kommer kännas sämre. Inte skicka hatkommentarer online till folk man inte ens känner. Och det är så här, folk mår liksom piss av att läsa saker. Så att det är liksom ett fint budskap att det är liksom, ditt ord kan påverka fucking ris till och med, förstår du? Så fatta vad ni gör IRL. Och där kan man också lyfta varandra. Och det är det fina med det här. Just det, jag såg ett trick förut som jag tyckte såg helt overkligt ut. Jag tänker att jag ska prova det nu. Det såg helt fucked ut. Så man ska ha ett glas med vatten. Jag ska kolla om jag kan zooma in så att ni ser bättre. Så man har 2 batterier på varsin sida av glaset. Och så ska det bli en tornado här inne. Vänta, det är kanske för tjockt glas. Om jag tar ett vinglas då. Jävla skitgrejer ska jag... Nej, fan att jag går på såna här grejer. För övrigt, de här chipsen, jag provade ju dem, dill och
gräslök. Jag rekommenderar inte dem. Det finns bättre alternativ tycker jag. De var faktiskt inte goda alls. Ja, hörni, det har varit en otroligt chill dag. Ni vet när man har såna dagar ibland, man vill typ inte göra någonting. Man degar, chillar. Vi kollade lite på tv, men det var kanske inte så jätteroligt heller. Så att vi bara så satt och hängde liksom. Och så hade vi Neo och han hade svårt att somna också, som man höll på med. Bara en liten så här seg dag idag. Och ta det lugnt. Och ibland är det såna dagar också. Ni får ju hänga med oss varje dag, så att ni märker ju. Ibland är det asnice, ibland är det bara soft. Och jag fattar ju, det kanske inte är så jätteroligt för er att se sånt här också, men... Det är så det är i livet. Och som jag sa i de här vloggarna, jag kommer inte göra någonting för vloggandets skull. Bara så här, shit, nu måste vloggen bli bra, så jag måste åka dit och göra det här och du vet, och göra sådana saker. Nej, man får följa oss i vardagen och så får man se verkligheten autentiskt, hur det ser ut. Men i alla fall, jag ska köra lite oil pulling och sen så blir det läggdags. Så med det sagt, tack för att ni kollade idag och vi ses igen imorgon.